Ja, en kort uppdatering kring vad vi jobbar med på tisdagsgruppen, träning. Vi håller på med att träna backen nu då. Och backen är ju väldigt svårt. För man vill ju ofta slå bollen med den här med racket. Så vill man slå hårdare och det man blir lite stel, man kommer få en väldigt ineffektiv teknik. Man vill använda de här små, små musklerna här uppe på ovansidan. De är inte starka. Det funkar bättre i forehand och där har man lite mer muskler att accelerera. Men tekniken. Vad jag tycker vi ska börja med är det enkla. Nämligen, och det som proffsen använder när man är, om man är i bakre delen av banan och ska hämta bollen. Om man, det är tight vid bakväggen eller så vidare. Det proffsen gör, det är, de har inte en jättestor sving så här. Utan det de gör det, jag tänker speciellt Willstrop då. Jens Willstrop. Han går alltid upp. Han är lite böjd armbåge. Och racket är ju, om man tänker där framåt. Racket är ju inte bakåt utan ända här. Men det är inte uppe här utan det är här nere. Och härifrån, lite böjd armbåge. Och handleden är dorsalflexion. Man har ingen handled här, det här kallas för trasig handled. Utan här uppe är jag. Så bollen kommer här. Dorsalflexion tycker jag om att man får upp den här. Och att man har böjd armbåge och racket med bak. Och så försöker man bara lyfta bollen. Racket går liksom helt horisontellt längs golvet. Men racketytan när man träffar är öppen. Så bollen kommer gå upp. Man ska inte slå hårt. Men man måste ju fortfarande slå bollen. Så att det får lite fart. Upp på frontväggen. Och så kommer den ner och bak igen. Och så är du tillbaka. Så kan du fortsätta spela. Så det är ett räddningslag. Och det är lite samma sak med en volley. Att en volley brukar ofta inte vara en fullsving här uppe. Utan det är mer racket bak. Man tänker så här. Det är bara att man lyfter upp allting. Så man har det som ett C här. Eller en båge. Böjd armbåge. Dorsalflexion ser vi här. Racket. Och det man gör är böjd armbåge, sträck ut armbågen. Och här är slaget färdigt genom bollen. Ja, så det är lite av grunderna. Att man har, det är en helt enkelt rotation av underarmen. Men det är också att vi kommer från böjd armbåge till utsträckt armbåge. Så kan vi få in det här, de här två tillsammans. Har kommit mer än 50% på vägen. För det här är ju en jättefantastisk squashring. Man hör att det är acceleration där. Så det jag vill säga steg två då. Det är att när vi väl vill svinga, om vi kan den här tekniken här. Att okej, det är härifrån. Och så roterar jag bara igenom slåbollen. Jag får upp den. Då vill jag ibland ha tid och utrymme för att göra en full sving. Då vill vi binda ihop den här delen med nästa del som är inte heller så svår. Det här är inte svårt. Den är mer då att man kommer in fortfarande med handleden här uppe. Lite böjd armbåge. Och att man kommer upp med racket. Och det är det man vill vara. Upp med racket här. Redo att slå. Svinga. Då får man en längre sving. Men härifrån då så kan man då rotera upp axlarna mycket mer. Så axlarna går ner. Racket faller ner som ett C här. Här. Faller ner där. Men vi går fram axlarna. Och kommer till den här positionen. Där vi har här. Alltså den här positionen där man. Och då, det kan vi ju redan. Så det här kan vi redan. Böjd armbåge, rak armbåge. Det här kallas för pronering, supinering, att man roterar handleden så här. Och det är inte så mycket kraft utan det är mer en timing, en snärt. Härifrån kan vi den, kommer upp här, roterar axlarna och sen igenom. Och det blir en
en swing så att vi kan sen, man kastar igenom racket, genom bollen och får en swing. Så att träna på de här delarna så jobbar vi vidare på det. Nu blir det lite långt. Lycka till. Nej, vi ses.